Ser ni, det här är en mycket märklig leksak som jag hittade för ett antal år sedan. Det är ett timglas där det rinner neråt på ena sidan och uppåt på den andra sidan. Och jag ska med ett enkelt experiment försöka efterlikna det här. Någonting som du kan göra helt själv i klassrummet eller hemma. Å ena sidan här så har jag ett glas fyllt med olja. Man häller olja i glaset och så lägger man i en liten isbit bara. Och den där är på gång redan. Det vi ska göra i det andra glaset, det är att ta en klick smör. En klick smör så här. Och kleta fast det på en enkrona. Vi ser, här går det. Det ser väl najsigt ut, va? Och den där märkliga konstruktionen ska vi lägga i ett glas med varmt vatten. Och det jag hoppas på kommer hända här är att den här kommer sjunka till botten. Och så kommer det här smöret smälta. Ska vi se vad som händer? Klara, färdiga, kör! Det är fantastiskt. Där droppar det neråt och här droppar det upp.